Hej, jag har valt en övning från boken Mattemusik ur kapitel 4 och vi ska sjunga årets månader. Jag har planerat min lektion utifrån Lgr 11 samt Mattemusik. Jag kommer nu citera från Lgr 11 sidan 100. Sång och spel i olika former, unison, sång, kanon och växelsång samt ensemble spel. Lektionen är anpassad för en årskurs 1 och den kommer vara i ungefär 40 minuter. Jag kommer behöva låttexten på tavlan så att barnen kan se och sjunga med. Under lektionen ska eleven nå 3 mål. Vara aktiv, sjunga med och lyssna noggrant när alla sjunger tillsammans för att resa sig upp vid rätt tidpunkt. Lektionen inleds med en kort introduktion om vad eleven behöver göra och vilka mål de behöver uppnå. Detta gör jag för att elevens förväntan ska vara positiv och inte ha en negativ inställning innan lektionen börjar. Sedan går vi igenom låttexten tillsammans i hel klass. När eleverna har bekantat sig med sången så kommer vi börja leken. Då vi alla sitter och vi sjunger tillsammans. Och när man hör månaden man är född på, då ska man resa sig upp och sen sätta sig ner och så vidare. Att vi har sjungit klart ska eleverna ställa sig i 2 led. Varje elev kommer ha en magnet och de ska ställa magneten på tavlan under månaden då vi är födda på. Till exempel, jag fyller år i februari och jag la magneten under månaden februari. Efter att barnen har lagt sin magnet på tavlan kommer vi att skapa en stapeldiagram. Vi kommer då räkna hur många magneter finns under varje månad. Låt oss säga att det finns en i februari. 500 januari, då har vi det. Då har vi en stapeldiagram. Därefter ska barnen sitta 2 och 2. Och de kommer få 2 frågor att diskutera. Den första är, vilka månader ingår i vilka årstider? Den andra frågan är, hur många månader ingår i ett år? Efter att barnen har diskuterat i ungefär 10 minuter avbryter vi och vi tar svaren i hel klass. Lektionen kommer att vara ungefär 40 minuter, 5 minuter introduktion, 20 minuter lek, 10 minuter diskussion. Och 5 minuter avslut. Jag har valt denna övning för att det är en rolig aktivitet. Samt att veta hur månaderna följer på varandra är en viktig byggsten i elevernas förståelse av tid. Denna övning skulle jag vilja sjunga i kanon i hel klass. Man delar klassen i 2 grupper. Och ena gruppen börjar sjunga en vers. Efter den andra. Efter att man har fått in strukturen så kan man lägga till rörelse till varje årstid. Tack för mig. Hej!